Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nasdagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Emil, härliga nyheter. Två nya år i Örebro Hockey. Först och främst, stort grattis! Ja, tack så mycket. Berätta om beslutet att klita på ett nytt avtal med, med, med klubben. Ja, men jag har haft tre väldigt trivsamma år här och eh, gillar stan, gillar eh, gruppen och killarna runt om. Eh, eller i stort sett alla runt om laget så att... Eh, bra publik, rolig hemmaplan att spela på så att... Eh, det känns jättebra att det blir två år till. Stark, stark säsong från din del fram tills du blev skadad så klart, eh, Berätta om hur det har känts... Eh, in, innan skadan. Ja, men eh, som sagt, jag tycker jag började säsongen väldigt bra och kände mig väl förberedd in i säsongen så att... Eh, skönt att det fick lite utdelning också. Hur går det med rehabiliteringen? Ja, det går bra. Inne på... Eh, på vecka fem, sex tror jag nu. Så att det uh, börjar börja närma sig en, en comeback, uh, spänna upp uh, knäskyddet snart och börja lyfta lite ordentligt i, i gym och hoppa på isen snart. Så att uh, det närmar sig. Du har haft sällskap nu här senaste veckorna av, uh, av Hoffa och, uh, och Backis. Hur är det att och, uh, jobba tillsammans med dem? Ja, men jag tror jag har klivit in i en, en papparoll större än, än någonsin faktiskt. Fått ta hand om både Backis och, och Hoffa. Så att, äh, det är kul med lite sällskap även fast det, det är tråkigt att alla är skadade. Tufft såklart att sitta vid sidan av när, när grabbarna är ute och spelar på isen. Hur är det att följa, följa laget? Ja, men det, det är jobbigt faktiskt. Det är tufft att sitta på sidan och man vill gärna vara med och påverka lite grann och att, men eh, jag tycker de har skött sig bra så att eh, jag njuter eller väntar med och få njuta när jag får komma tillbaka och spela med dem. När tror du Örebro-publiken får se dig igen ute på isen här i Berna arena? Jag skulle väl gissa kanske 2023. <laughs> Nej men eh, efter nyår eh, hoppas jag vara var redo att köra. Härligt Emil, superglada att ha dig kvar och återigen stort grattis till det nya avtalet. Tack så mycket.